fifflar den där lite triggerad, vi skjuter på sin teammate som kommer från Ali. Ser bomben plantad in i Maxaki i en väldigt aggressiv position, men det känns som att Xist är med på det här. Ja, det var han, och den duellen mot Xist är jobbig att ta. Bra där Axelos, har inget HP, men det har ju inte hans motståndare heller. Och den tar... Oj, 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 oj! Xelos tar ett otroligt viktigt val mot det läget där. Helt sjukt, en väldigt... Från en otroligt dålig aim-duell där mot han som var bakom trean. Ja, ja,